Denna film jag i somras, då var den inte moderniserad. Nu är den moderniserad. Halvår senare. Plan 5. Vänta en minut. Så. Dålig modernisering. Entréplan. Ta en tur till. Jag kan ta en vaktkammare på lövlingen. Plan 5. Jag ser man den gamla tröskeln. Och nya. Sjukstyrning. Entréplan. Godkänd, men inte mer. Känns lite osäker och ojusterad med tanke på det som hände på plan 5 där, men mycket funktionell annars. Jag kunde ha behållit de gamla dörrarna i alla fall och satt in fotoceller. Ja, ja.
Radiogatan 6 C.